Jeg har noen frågor til som jeg ikke har stilt, og jeg tenkte jeg skulle ta dem litt fort. For det første så ble jeg nyfiken på dette med skjegg. Når du sier at man kan ha, kysse sin hund og ha hunden i sengen og sånn, hva med en mann med veldig mye skjegg? Ja, da har man jo gjort studier på det. Han har jo mye mindre bakterier i sitt ansikt enn du har da. Oh. Ja. Yes! Ja, det var deilig. Men det er... Veldig bra. Jo, det... Jeg føler at det lever her, det finnes masse som... Men det er en illusion. Utan det, når det er torrt så kan jo ikke bakterier växa. Och när vi inte har vaskat oss och inte duschat på länge, då är det lite bakterier. Om vi sen håller på och duschar och vaskar oss och ännu mer om vi rakar oss och gör små hål i huden och förstör huden. Som att barbera sig för exempel. Just det. Ja, men fast det är torrt. Alltså det reglar ju inte, det är ju torrt. Nej, men du skär det. Det blir små hål. Det här har man ju gjort mycket studier på. Mm. Så att därför när massa bakterier. Alltså förr så rakade man ju patienter innan operation, men det gör man ju inte längre för då får man mer skägg nu. Så du vill anbefalla mig. Ja. Just det. Du vill anbefalla mig att kysse hunden till Fredrik, men inte Fredrik. Så jeg har også mer bakterier enn du har. For du raker deg jo ikke. Menn har, rent generelt har jo menn mer bakterier per kvadratcentimeter. Jeg vet ikke hvorfor, men du har dem. Og spesielt rakade, altså... Altså, stay away from me.